Ben la grej liksom. Stora i vallen, är det blåställningen? Ja. Nej. En sekund. Ja. Nu kommer den i däcket. Ja. Mirage. Snyggt. Jag skjuter rapid fire nu. 300 meter och sen så 340 och så 340. Vad räknar, säger du, kör eller? Ska jag säga, jag ska bara zooma in här. Ja, kör. 1, 2. Ett, två. Jag var snyggt. Fail. Tre träffar, snyggt. Ja, rapid fire 300 och så 340 meter. 1,7 och 1,9 mil. Jag ser. Ja, rapid fire, tre mål. 300, 340, 340. Jag är redo. Ja. Skjuter är redo. Redo. Ja, redo. Nice. Gött. Ja, 300 meter. Vilken skjuter du på? Den mitt i vallen, ja. Ja, 300. Fyra skott. Rapid fire. Det är en jävla mirage nu, men det får gå. Är du redo? Ja. Jag är redo. Kör vi. Skott kommer. Snyggt. Fyra skott. Gött. Ja. Träff.